liksom, de smakar sill på något sätt. Jag vet inte riktigt varför, men så, och jag gillar inte så mycket sill. Det är kanske den här typen av liksom inlagd fisk då. Men hur vill du helst äta din fisk? Till exempel lax så vi brukar vi äta med potatismos. Och abborre brukar vi sådär sätta, vad heter det nu, att vi brukar röka den och sen så äter vi den så. Så du gillar fisk i alla fall? Ja. Har du varit här på strömmingsmarknaden tidigare? Nej, det här är faktiskt första året. Men jag har varit här hela dagen nu. Och det har varit helt roligt. Finns här några andra saker än den här inlagda strömmingen som intresserar dig så i matväg? No, jag har inte hunnit titta mig så jättemycket runt, men det fanns typ något godis och det var gott. Vilka typer av smaker har det kommit här hittills? Alltså det har varit lite söta, lite saltiga, sur, spännande smak. Brukar du äta mycket fisk och strömming själv annars? Ja, jag äter mycket fisk. Några gånger på veckan. Vad tycker du att det är det viktigaste med att vi har en strömmingsmarknad i Helsingfors? Det är en mycket viktig tradition. Här var kryddfisken som fick första pris. Och det är samma recept som det har varit tidigare. Men kom det som en överraskning att den plötsligt vann? Jag har varit 32 år på den Helsingfors strömmingsmarknad. Jag har lite ändrat på från mina föräldrars recept. Men de har vunnit många år också. Då. Men de har slutat 2006. Det är så traditionellt som man kan göra det. Vad brukar det betyda för kommersen då att vinna? Det betyder mycket. Ja. Så har vi en ny sort som är skomakars brudströmming. Här är rödlök, rosépeppar och redan lagerblad. Men den är väldigt traditionell. Den är sådär. Den är ungefär som skomakalaxen. Vad brukar vara er succéprodukt? Piratströmmingen. Den är med gräddfil och majonnäs och drickbar rom. Rom? Ja, den har varit otroligt det där, speciell. För det är ingen annan. Ja. Är det mycket rom i den? Inte så mycket, men lite nu. Så man känner av det? Jo. Nej, inte i kroppen. Men smaken? I smaken, mm. Ja.